Samtidigt som Viktor Fridén kommer i full fart i revanschläge, även om det inte var han som gjorde mål tidigare. Men det här är så snyggt. Bakom ryggen. Ja, visst är det snyggt. Det är ett bra skott att ta fram, absolut. Många målvakter som måste hoppa ner där i den farten. Bakom ryggen, Viktor Fridén. Det är rätt coolt att göra det nu, tycker jag, i det här läget.